Den senaste tiden så har jag forskat och nördat ner mig väldigt, väldigt mycket i någonting som jag finner väldigt, väldigt fascinerande. Det är nämligen hydroponics. Det kanske liksom låter så här, vad tusan är hydroponics, Christian? Men det är ett sätt att helt enkelt kunna bli självförsörjande med att odla grönsaker. Och i dessa tider med inflation och väldigt, väldigt höga priser, så tänker jag att idag ska vi ta och bygga vår alldeles egna hydroponics tower. Alltså det är ju då egentligen ett torn som då besparar en väldigt, väldigt mycket plats. Liksom egentligen hade du behövt en åker eller liksom en väldigt stor rabatt för att plantera det här. Men när man bygger ett sånt här torn, det gör helt enkelt att du kan ha en sån här hemma. Det tar väldigt, väldigt lite plats. Och allting går liksom via dator, skulle man kunna säga. Och någonting som är ännu mer häftigt, det är det att med dessa hydroponikstorn så behöver man då inte ha jord, utan den liksom, istället för jord så använder den sig utav vatten. Det enda problemet med så här torn är att de kostar väldigt, väldigt mycket pengar. Till exempel den här, den är en relativt billig variant. Den kostar typ över 4000 kronor. Men vi har hittat en loophole. Jag har nämligen varit iväg på Biltema, köpt lite alla möjliga saker. Så mina tänker att idag ska vi bygga vår alldeles egna hydroponics tower för ungefär 1000 lappen. Just min kommer bli lite, lite dyrare, för jag gick nämligen in på plantagen och köpte såna här färdiga, vad heter det för något? Plugg utan frö och plugg med frö. De är lite dyrare, så min gick väl på ungefär 1300 kronor, men då är det exakt allting du behöver. Så här tänker vi ta och gå igenom exakt allt vi kommer att behöva i dagens video. Till att börja med så måste vi ha då själva basen. Och det är då här inne vattnet till själva tornet kommer vara. Och någonting som är väldigt smart med ett hydroponikstorn, det är det att den återförbrukar allt vatten. Att vi har liksom vatten här i, som sedan pumpas upp av en pump högst upp i röret. Det rinner ner, bevattnar allting, sen åker det tillbaka ner i själva byttan och återanvänds. Vilket betyder att vi kommer liksom inte slösa så mycket vatten. Vi kommer inte slösa så mycket näring och sådana saker. Men i teorin här då, för jag vet ju inte faktiskt om det här funkar att bygga. Men i teorin då, så tänker jag att vi tar ett PVC-rör som vi helt enkelt tar och monterar på själva vattenbehållaren. Vi kommer att göra som slottar längs med hela röret och sedan köra i såna här. Och det här är då pluggkorg kallas det. Jag köpte de här inne på plantagen, men helt ärligt, jag tror det funkar minst lika bra att dra på typ Biltema, köpa vanliga planteringskorgar och helt enkelt borra hål i dem. Det funkar nog lika bra. Men jag köpte i alla fall det här. Och inuti den här kommer vi då ha ett tunnare rör som då går på själva insidan. Och den kommer då hjälpa själva vattnet uppifrån pumpen. Och i det röret så kommer jag då ha en slang, för pumpen jag köpte var väldigt liten. Och sen sist men inte minst så har vi då själva pumpen här, och jag vart ärligt talat lite orolig när jag köpte den och tänkte att kommer den här verkligen att räcka? Men den här lilla rackabajsaren ska tydligen kunna pumpa 240 liter i minuten. Alltså 240 liter, det är fett mycket. Jag vet inte om de har skrivit fel på förpackningen, för alltså ni ser själva hur liten den är. Men den ska i alla fall klara av och trycka upp vatten så mycket upp till 3 meter, vilket är galet bra för att då vara en så här pytteliten. Jag ser en sak, farsan. Vad är det här då? Du ska koppla in den här? Jag fick ingen adapter till. Åh, vad trött jag blir. Alltså seriöst. Det som inte syns i videon är att jag och farsan har varit iväg i typ 3 timmar och bara åkt mellan butiker för att hitta allting. Vi trodde vi hade köpt allting, men det visade sig att pumpen här. Jag har själva pumpen, men jag fick ju aldrig med något eluttag till pumpen. Ja, det vi tar helt enkelt det problemet senare. Nu tar vi helt enkelt, sätter igång och börjar bygga. Till att börja med så måste vi då göra själva slottarna i själva PVC-röret. Där vi då kommer stoppa in våra krukor. Och där det då kommer liksom växa ut ifrån sidan. Och jag tänker att vi kör 3 stycken rader runt om. Sen tänker jag väl en 10-15 cm mellan varje hål hela vägen ner. Och hur man då går tillväga är att vi helt enkelt tar och mäter upp hur pass stora våra odlingskrukor är. Vi tar och helt enkelt mäter upp det. Sen tar man helt enkelt en glasflaska. Man tar och ritar upp hur stor själva hålet ska vara. Man sågar där. Sen tar man och helt enkelt värmer upp med en värmepistol eller en gasolbrännare. Värmer upp tills dess att PVC-röret börjar bli mjukt, så trycker man in flaskan och helt enkelt formar den tills dess att den passar då din odlingskruka. Och när du då har fått till formen du vill ha, tar man helt enkelt en blöt trasa och helt enkelt kyler ner plasten. Och sen då i teorin ska då själva hålet vara kvar exakt som du har format det.
Sådär någonting då. Jag tror att något sånt här blir bra. Och när jag har mätt upp nu, så i mitt huvud ska den här då vara 36 stycken poddar. Och fatta ändå, 36, alltså själva krukor samtidigt. Det blir ganska mycket. Och sen som sagt, det som är häftigt med så hydroponics-torn, det är ju det att man använder inte jord på samma sätt, utan den använder sig snarare av rötterna. Och jag är fortfarande lite nybörjare när det kommer till liksom hur själva tekniken funkar och det. Men det är så galet intressant, för det här, det kan du göra hemma. Även om du bor på femte våningen i en lägenhet, så kan du bygga sånt här rör, ha hemma och helt enkelt odla din egen i din... Och helt enkelt odla dina egna grönsaker samtidigt som du tar i stort sett ingen plats alls. Alltså det här, det är genialiskt. Men jag har då skurit upp ungefär där jag vill ha att mina slottar ska då vara. Det ska då som sagt vara 36 stycken. Jag valde att köra dem lite att de går omlott, utan den här går liksom lite längre ner. Den här går lite högre upp. Jag tror det kommer bli snyggast när den är färdig. Så nu ska vi då helt enkelt ta och såga upp dessa streck som jag då har valt att göra 6 cm långa. Jag hoppas att 6 cm är tillräckligt stort för att vi då ska få in en odlingskruka. Men det finns helt enkelt bara ett sätt att ta reda på. Vi har gjort första och alltså det vart inte vackert någonstans. Man måste ha i åtanke här, farsan, vi är inga proffs. Det här är det första vi gör. Jag vet inte vad vi gjorde för fel, om det vart för mycket värme. För alltså estetiskt sett så vart den väldigt väldigt ful, men... Oj, det gör ingenting. Funktionalitet tror jag den kommer få MVG. För det vi då gjorde var som sagt att vi först till att börja med så värmde jag upp själva sticksågen med gasbrännaren. Sen så liksom smälte jag in bladet, skar upp skåran. Vi värmde ganska lång tid med gasbrännaren, tog flaskan, tryck in den, och nu har vi då en form här. Och i teorin då så ska den här stå upp, och alla 36 stycken små korgar ska ju då ligga så där i. Och sen kommer det bli ganska mycket tyngd på dem, så de får liksom inte åka ut, vilket de inte gör. Så även om det har varit ful, så tror jag att den är godkänd, farsan. Ja. Wow, Christian! Shit! Har din tvååring byggt den där? Ja, det kan man undra alltså. Det ser ut lite som ett skålat rövhål. Men alltså, jag tror den kommer fylla sin funktion. Alltså så här, det, jag vet inte, vad gjorde vi för fel, farsan? Var det att vi kanske körde med gasbrännare? Vi kanske skulle kört med värmepistolen i alla fall. Problemet är att jag tror det varit lite för varmt för snabbt. Och därav när vi då stoppade in själva flaskan för att då forma den, så vart det lite som ett skålat rövhål. Men alltså, jag tänker som så här. Ingen av oss var vakna när vi föddes liksom. Och med din första tech... Ja, alla i jorden förutom farsan. Funktionellt så, alltså den går ju in. Om man tar och kollar härifrån, det är ju då så här den kommer se ut. Alltså den kommer liksom dra vatten nerifrån. Har vi någon till sån där? Så vi kan tänka att vi kan ta och stoppa in 2 stycken. För ni ser ju den där nere. Den går därifrån. Nästa går därifrån. Och de puttar inte ut varandra. Alltså de är fortfarande bra. Och sen en här uppe med. Alltså kolla. Det är då liksom själva bevattningen kommer ju ske genom att den suger upp vatten nerifrån hela vägen upp. Det är nästa sak vi ska ta och ge oss på. Vi ska göra så att det liksom fördelar vatten. För att vattnet kommer komma upp genom ett rör som jag ser nu inte kommer riktigt gå. Vi får kanske skippa röret. Go with the flow här. Men du skulle inte säga som det är. Vi har ju gjort den här strukturen så den ska se ut som ett trästam. Ja, det ska vara så naturligt som möjligt liksom. Ja. Vi kan ju inte göra den helt plastig, vi kör estet. Ja, ja, snyggt. Bra, bra tänkt, farsan. Det ska vara så här. Men ja, alltså, ni får ju följa med i realtid nu när Christian tänker det. För att tanken till en början var ju att en slang skulle då föra upp vatten nerifrån upp. Men slangen kommer ju gå lite så här, då tänkte vi att vi har ett rör som vi stoppar slangen inuti. Men det ser inte ut att gå. Du ser att det ser ganska tajt ut där i början. Det är kört. Det är kört, så vi kör plan B. Och då tänker jag att vi har ju faktiskt köpt en akrylslang. Så vi tar och helt enkelt skippar och köra själva röret. Och så drar vi då själva slangen nerifrån och vid sidan där, där det inte går någonting. Där drar vi upp slangen med vatten. Farsan, köra stafett. Ja, den här ska köra så här. Höjdhopp, höjdhopp. 1, 2, 3. Spring! Men...
Ja, nästa sak blir då själva fördelningen av vattnet. Pumpen kommer vi ge oss på sist och fästa själva röret på dunken kommer vi ge oss på sist. Det jag tänker vi ska ta och göra nu, det är att helt enkelt den här rackabajsaren ska då sitta här uppe. Så där. Själva vattenslangen kommer då komma ut i mitten. Sen borrar vi väldigt mycket hål längs med kanten. Så att den här kommer då fyllas upp och sen fördelas ut jäms med alla hål. Och sen efter det har vi ett till sån här rör som då kommer vara ovanpå här. Man måste trycka fast det. Och sen så har vi då ett till också som vi då stoppar ovanpå. Och där kommer det i sin tur göra att själva vattnet liksom inte flyger överallt. Att det kommer liksom stanna i själva behållaren här inne. Och sen i sin tur fördelas ut jämnt. Sådär då! Jag har då dragit upp själva slangen genom hela. Och sen borrat hål längs med kanten men samtidigt så att den då ska stanna inuti. Så nu tänker jag att vi ska ta och montera på allting här. Eftersom det här då är PVC-rör kommer den förhoppningsvis hålla helt tätt. Nu är då själva den här delen avklarad, slangen kommer upp i mitten. Vattnet kommer då fylla upp den här kammaren, sen rinna ut längs med sidorna. Ska vi ta nästa del här. Alltså den här kommer sitta här sen. Så! Nu är då själva locket på här. Och det är då här själva vattenkammaren kommer vara. Så nu tar vi helt enkelt och försluter den genom att helt enkelt banka på det här locket. Så! Nu är själva bevattningssystemet färdigt. Själva poddsystemet är färdigt. Nu ska vi ta och ge oss på och köra själva vattenbehållaren. Och det största problemet jag har här, det är hur tusan jag ska lyckas få den här tät. Borra ett hål, men jag vill ju inte att liksom, om det blåser eller något, om det står ute, att den vinglig. Så jag måste komma på något bra sätt att lösa det här på. Det börjar likna någonting. Lite MacGyver här, men själva locket var väldigt, väldigt svajigt. Så vi limmade på lite plaströr som vi helt enkelt inte kommer att använda. Den är bra mycket mer stabil nu mot vad den var tidigare. Vi har även gjort så att vi har borrat ett hål här på sidan som vi då kommer fylla upp med lite lim så att den blir 100% tät. Men den här motorn ska då kunna ta 240 liter vatten i timmen, vilket är 4 liter i minuten. Inte så jättemycket egentligen, men det låter mycket när de säger 270 men, liter. Men små grejer brukar alltid vara väldigt potenta och starka. Okej, okay, men jag håller med dig farsan, 100%. Här har vi då vatten. Vi måste nämligen ta reda på vilken av de här är det som spottar ut vatten och i vilken suger den in vatten. Farsan åkte iväg till Kjell & Company och köpte själva adaptern. Alltså det kan jag ändå tycka borde stå. Eller när man köper en sån här pumpa, har ni adaptern? Alltså ingenting sånt, det var lite tråkigt. Så vi kollar om den passar till att börja med, eller? Jag har det. Ja då, den funkar. Okej då farsan, om du kopplar in den där borta. Okej. I eluttaget så tar jag och kollar vilken som den suger i och vilken som den spottar i. Ja. Va? Okej. Du kan stänga av. Det vill bara spotta ut överallt. Den var ganska stark. Okej, den spottar ut i den där. Så han suger in i den. Så den här kommer då ligga här på botten. Den här är ju stort sett färdig. Alltså, den var bra stabil ändå när vi körde på den där på sidorna. Jag tänker vi kör bara så att pumpen blir nedsatt. Så fyller vi upp den mer och kör i näring och sånt sen. Men det ska bli spännande det här. Jag har gjort som så att jag har öppnat upp själva toppen här. Så att vi då ska kunna se mer om det faktiskt sprutar vatten eller inte. Vår egna hydrofonik. Heter det hydrofonik? Eller fågelhork. Vår egna fågelhork kan det också funka som. Den är väldigt bra. Man vill ju inte ha in vatten i själva pumpen. Är den helt under nu? Ja. Okej, okay. Då gör vi så här att vi sätter på den här. Men ärligt talat, alltså kolla. Den vart mycket mer stabil när vi gjorde så där. Okej, okay. Okay. Ja vi kör farsan. Ja. Den är väldigt tyst. Vänta, det börjar rinna. Kolla. Wow! Jag vet inte hur bra titt, vänta jag ska ta och ljusa upp lite så ni tittare kan se.
Alltså, ser ni det där? Nu kan ni se. Allting fördelas, det funkar exakt som den ska. Här ser man, titta. Titta vad fint. Och kolla, där inne. Men där inne lite utanför, ser du det, farsan? Det droppar lite och sådär. Så frågan är om vi ska borra lite hål i flaskan, eller ja, på burken. Så att det då kan, alltså vattnet som väl smittar. Kommer på kommer det ju stoppa. Just det. Smart du är, farsan, smart du är. Nu är dock tiden kommen och börjar plantera. Och det jag då har köpt, det är att jag helt enkelt har köpt såna här pluggar. Varav 12 stycken pluggar är med vanlig sallad som ni ser på bilden. 12 stycken pluggar kommer vara med basilika, för basilika är fett gott. Och sen så har vi då 12 stycken pluggar utan frön. Och i dem tänker jag det kommer vara isbergssallad. Och så har vi, vad heter den här salladen? Salladhuvud, den heter Merveille des Quatre Saisons. Jag menar, den ser ganska god ut. Så det vi då ska ta och göra, det är att den här ska vi helt enkelt ta och stoppa i ett frö i. Och sen stoppar man in dem i en sån här korg. Och sen tar man helt enkelt och stoppar in hela shotaflöjten i här. Och själva rötterna kommer då växa ut genom själva pluggen och börja växa ner i själva hydrofoniktornet. Så i teorin ska de då kunna växa och bli stora. Jag inser dock en sak, att jag fattar inte riktigt hur jag tänkte här. Jag tänkte i mitt huvud att jag skulle få ut 36 stycken sallader eller 36 stycken saker att odla. Men jag har 6 stycken på varje. 6 gånger 3, det är ju för fan inte 36, Christian. Jag vet inte hur jag tänkte, farsan. Men vi har 18 stycken huvuden att plantera. Ja. Jaha, jag vet inte hur jag fick fram den siffran. Det vart något fel i järnkontoret. Men i alla fall, vi tar och blandar ut det här lite så vi får lite av varje. Jag har köpt en timer som vi då kommer att stoppa på eluttaget, och den är inställd enligt mina beräkningar och går ungefär 10 minuter i timmen. Så den kör en timme, vattnar 10 minuter, stänger av sig, går en till timme. Så där kör den dygnet runt, så att den hela tiden. För alltså, jag har försökt att googla mig till det här, men det är väldigt, väldigt svårt. Det finns inte direkt någon som skriver så här mycket ska du vattna, med tanke på att sallad kanske kräver en viss mängd vatten medan jordgubbar kräver en annan, så det finns ingen. Inget bra, men i alla fall, kort och gott ska man försöka hålla den här fuktig hela tiden. Men inte dyngsur liksom. Så jag tänker, den borde vara igång. Så om vi tar och stoppar på den här. Så, och så sätter vi på den här, ska vi se hur mycket som skvätter nu då. Jag tycker med här att det kommer något, eller? Ja, det kommer. Oj, det kommer. Jag ser här lite. Ja, han droppar lite ut, säger jag. Jag hade velat ha ett system som är helt 100% vattentätt. Ser inte ut som det är där i dagsläget. Men vi ser ju helt klart, ni ser att det börjar liksom, det börjar bli blött. Det börjar där, man ser att allting blir fuktigt. Och sen om typ om några minuter kommer den stänga av sig. Men här, som sagt, jag tror att vi måste borra några hål så att det här liksom kan åka in igen. Sen ska vi då ta och helt enkelt fylla i näring i vattnet, fylla upp den hela vägen. Och sen ska den här, alltså, den sköter ju sig själv. Det är det som är så smidigt med så här hydroponic tower, att den liksom, ja, men jag ska inte behöva göra någonting. Jo, kolla till någon gång ibland och kolla, fylla på vatten typ varannan var tredje vecka liksom. Men annars så jag behöver inte gå ut och vattna den. Man ser ju helt klart att de här har liksom börjat suga åt sig vatten redan nu. Den här är lite torr än så länge, hoppas den kommer. Ja, ni kära vänner, det här summerar den här videon. Vi har byggt vår alldeles egna hydroponics tower. Och helst av allt så hade jag velat visa hur det blir och hur mycket det växer. Men det kommer ta cirka 6 veckor. Så om du vill veta hur det går och hur det växer, gå då in och följ vår Instagram här. För jag kommer då löpande ta och uppdatera där, så får ni helt enkelt följa med på hela resan. Och helt enkelt se om det börjar växa eller om det floppar. Jag har ingen aning. Men tyckte du den här videon var underhållande och kanske lärde dig någonting, eller i alla fall hade det roligt och fick ett skratt, bomba då gärna tummen upp knappen, så hörs vi helt enkelt i nästa video.